Herr talman! Huruvida det förskräckliga som har hänt och händer i Malmö är ett integrationsproblem eller inte vet vi inte. Vi vet över huvud taget väldigt lite om det som har hänt i Malmö. Jag tycker att man ska akta sig för alltför säkra och tvärsäkra påståenden kring det. Det vi vet är att trygghetsundersökningen 2009, den nationella trygghetsundersökningen, visar att Malmöborna är de mest otrygga i landet. Och det kan vara bra att ha med sig. Sen tar Mona Sahlin upp, hon påstår att mitt parti har rasistiska rötter. Och jag kommer säkert återkomma till den diskussionen så småningom, men det är inte mitt parti som har tagit initiativ till rasbiologisk forskning eller till tvångssterilisering av människor. Det är ditt parti, Mona Sahlin, och det tycker jag du ska ta med dig. Mona Sahlin pratar också om klyftor, och det är angeläget. Vi kan inte vänta, upprepade Mona Sahlin och Socialdemokraterna under hela valkampanjen. Och det finns en grupp till som inte kan vänta, det är landets pensionärer. De straffbeskattas idag just därför att de tidigare har arbetat och skjutit upp en del av sin lön som de nu tar ut som pension. Och för det så får de betala högre skatt än vad Mona Sahlin och jag och andra som arbetar gör. I ett brev till landets pensionärer ett par veckor före valet så skrev Mona Sahlin bland annat att vi tycker att det här är respektlöst, det rimmar illa med svenska värderingar om rättvisa. Varför ska de äldre som byggt upp välfärden diskrimineras i skattesystemet? Jag inbillar mig att det var många som läste det här brevet som såg det här som ett löfte från Mona Sahlin och socialdemokratin. Och därför förundrade mig lite grann varför man gömmer undan den här ganska beskedliga satsningen i den budgetmotion som man nyligen har lagt från de rödgröna sida. Är den här frågan inte lika viktig längre? Tack. Replik, Mona Sahlin. Ja, herr talman. Jag darrar inte på manschetten en enda gång när jag säger att Sverigedemokraterna är ett parti som har rasistiska rötter. Jag har följt ditt parti under många år och ditt parti har följt mig under lika många år. Jag vet vad ni står för. Jag vet var ni kommer ifrån. Jag vet vad många av era företrädare också idag, väldigt nära i tid, har sina rötter. För den som tvivlar skulle jag rekommendera en läsning, till exempel Stig Larsson och Mikael Ekmans bok om Sverigedemokraterna, den nationella rörelsen. Jag har som socialdemokratisk partiledare under många, många år tagit ansvar för att förstås vår historia, att den är synlig och att den har fått effekter i hur politiken ser ut idag. Men du står ju här än idag och förnekar det som är så uppenbart för alla som kan följa den politiska debatten, att Sverigedemokraterna är ett parti som är sprungen ur vit makt och den rasistiska rörelsen. Det syns också, Jimmy Åkesson, i era förslag. För det är ju inte pensionärernas väl och ve som står i fokus för de förslag vi har lagt i budgetmotion. Det är angreppen mot svensk biståndspolitik, mot svensk flyktingpolitik och dessutom mot många av våra svenska medborgare. Jimmy Åkessons parti föreslår till exempel att vi ska lägga ner diskrimineringsombudsmannen. Som om inte denna fråga för kvinnor, för människor med invandrarbakgrund och för äldre är en djup och svår fråga i vårt samhälle. Du leder ett parti med rasistiska rötter och det tar jag som mitt ansvar att fortsätta bekämpa, också här i riksdagen. Tack. Replik, Jimmy Åkesson. Herr talman, som jag sa, jag tror att vi återkommer till den diskussionen så småningom och säkert vid ett flertal tillfällen i den här kammaren. Men jag tycker ändå det är tråkigt, jag kommer att prata mer om det sen också, att jag tycker det är tråkigt att vi inte kan föra en saklig och civiliserad debatt, utan att man måste kasta de här epiteterna omkring sig ständigt så fort någon vågar kritisera den komplett misslyckade invandrings- och integrationspolitiken. Jag tycker det är tråkigt och det är inte, framförallt inte värdigt den här församlingen. Men Mona Sahlin svarar inte på mina frågor kring det här med skatteklyftan mellan pensionärer och löntagare. Och det kanske förvisso är ett svar i sig att hon inte gör det. Därför att det är en ganska beskedlig satsning i den rödgröna budgetmotionen. Och man tycks vilja gömma undan den här frågan. Och då är ju min fråga, vilken prioritet har den här frågan om pensionärsskatten för socialdemokratin, för de rödgröna idag? Jag tycker att Mona Sahlin är
skyldig det svaret till de pensionärer som hon lovade en skattesänkning före valet. Tack, Mona Sahlin, slutreplik. Ja, herr talman. Jag är inte bara skyldig ett svar, inte till Jimmy Åkesson, men till de pensionärerna, och de vet det svaret. De vet att socialdemokratin aldrig kommer att vika från att skatten ska vara lika mellan löntagare och pensionärer. De vet mycket väl hur mycket vi kämpade för det i valrörelsen och hur mycket det finns i vår budgetmotion. Men skillnaden mellan dig och mig, det är ju inte bara vår bakgrund ideologiskt, utan det är också att lägger jag fram förslag så ska de vara realistiska att finansiera. Du bygger i stort sett varenda ett av era förslag i er budgetmotion på att bara man blir av med det du kallar massinvandringen så har man löst Sveriges problem. Det är inte sant. Det är bara ett sätt att ställa grupp mot grupp. Det vet Sveriges pensionärer, för de har varit med och byggt upp den solidariska starka politik som har gjort Sverige så framgångsrikt. Och det har inte varit att ställa grupp mot grupp. Det har varit tvärtom. Det vet Sveriges pensionärer och det tänker jag fortsätta bygga på. Tack, Lars Ohly.